Jag tänkte jag skulle visa hur Symbaloo fungerar. När ni har skaffat er en användare så kommer ni att få se en sån här arbetsyta. Men nu ska ni göra en egen webbmix. Så då går ni upp här uppe och klickar på Add a webmix. Och den kan ni kalla vad ni vill. Christers test kan jag kalla den. Och klicka på Add. Då får jag en tom yta där jag kan lägga till bokmärken, är det egentligen man lägger här. Först måste jag då veta vad jag vill ha med här, och då börjar jag med att gå på och leta reda på den sida jag vill använda. Här har vi till exempel föreningsteknik som är ett digitalt studiematerial. Klickar och kopierar den texten. Går in på Symbaloo och talar om vad jag vill ha den. Create your own tile står det där. Här höger musknapp, klistra in. Här skriver jag ett namn på den där, föreningsliv heter den där. Och vill att den ska stå på knappen som visas så där. Kan ju byta namn också. Färg menar jag. Nu är jag färdig och klickar på Add Tile to Webmix. Då hamnar den där. Jag drar den till det ställe där jag vill ha den. Nu har jag klart. Vi gör en gång till och då hittar vi någonting annat kanske. Webbvideokonferensen till exempel. Klickar på adressraden och kopierar adressen in på Symbaloo. Klicka någonstans. Click here to create your own tile. Höger musknapp, klistra in. Och där skriver jag webbvideo. Se om vi hittar något roligt på den då. Add tile to webmix. Och kör den dit du vill ha den. Så. Sen är det dags för att dela den. Share. Christers test. Lite verktyg för distansutbildning kanske. Och här ska ni då skriva folkbildning så vi hittar igen den. Publicly available in gallery. Och share my webmix. Klart. Då kan vi ta och söka efter tiles här. Här säger han att han har funnit 31 webbmixar som motsvarar frågeställningen. Och här kan vi då hitta kanske vår egen, den är nog långt bak kan man misstänka. Där. Och den.